Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag köra igång en vlogg. Det är torsdag idag och jag ska precis åka hem till min pappa. Jag är ledig och han börjar inte förrän vid 1 eller om det är klockan 2 som han börjar. Så jag tänkte åka hem och fika lite med honom. Och i dagens outfit så har jag bara på mig en lite så här lång klänning som är lite mer, alltså öppen, det går liksom. Vad ska man säga? Omelett, nej vad heter det? Jag vet inte, ni ser hur det går i alla fall. Och sen bara en tröja över. För att jag vet inte hur varmt eller kallt det är ute. Så jag känner att ja, det här kan funka både om det är lite varmare och kallare ute. Så Lisa jobbar idag. Hon började vid 7:30. Och jag har typ varit vaken sen hon gick upp. För jag kunde inte somna om. Men jag tänkte, jag ska dra nu så ni får helt enkelt hänga med under dagen helt enkelt. Så, peace! Så, nu så är jag faktiskt hemma hos min pappa. Eller mamma och pappa, men det är bara pappa hemma. Så, tänkte gå ut här och säga hej till honom. Jag ska bara få med mig alla saker. Nu ska jag gå och hämta mitt smink. Som jag sa innan så har jag kameran med mig för att jag tänkte att jag kanske hinner spela in en video här. Och även mitt stativ. Men jag tänkte faktiskt sminka mig lite nu för att jag har inget smink på mig nu. Och vi har precis, aj jävlar, jag går utan skor. Inte jättesmart, jätteont, aj. Aj. Nej, vad var jag? Vad sa jag? Ja, jag minns inte riktigt vad jag sa, men jag ska i alla fall sminka mig lite nu. Vi har precis fikat lite och min syster är även här, så att det är väldigt mysigt. Väldigt fint väder, nästan klarblå himmel. Så det är ganska mys. Så jag ska se om jag hinner spela in en video. Jag sa väl det nyss, antar jag. Jag tänkte spela in en del 2 av den här bilder på mig när jag var liten, ni vet. Tänkte jag. Så vi får se om jag hinner det. Ja, så nu ska jag gå och sminka mig. Makeup is done. Jag vet inte om jag har berättat för er. Jag tror inte det. Jag har i alla fall börjat ett nytt jobb. Vilket är grymt kul. Och jag är så himla glad över det här. Så jag jobbar inte kvar på Kårauta längre. Utan jag har fått ett nytt jobb. Vilket jag är jättestolt över. Och väldigt glad. För att jag har velat det här så länge. Nu ska vi se vad jag la min kameraväska. Jag tror jag la den där upp. Med så att jag är jätteglad och jag hoppas verkligen att jag kommer ha tid att göra videos och så, och jag ska försöka att spela in lite videos så att jag har videos på lager. För att jag tänkte att det kan vara bra, alltså nu när jag ska börja ett nytt jobb så vill jag jättegärna ha alltså 100% fokus på jobbet så att jag kan prestera så bra som möjligt. Om ni förstår hur jag menar. Så jag ska försöka spela in lite videos framöver nu som jag kan ha. Med tanke på att jag precis har börjat det här jobbet och kommer nog jobba ganska mycket nu under sommaren. Vilket är jättekul, jag ser fram emot det här jättemycket. Nu så har jag tänkt göra lite tricks med våran hund, öva lite. Och jag tänkte att ni kunde få vara med helt enkelt. Han sitter jättegulligt för att han vet att han ska få godis för jag har handen full med godis. Oj, varsågod. Men ja, vi har väl lite tricks med min hund.
vem som har kommit nu? Hej! Ska vi leka? Nu har äntligen Lisa slutat jobba! Så vi är och leker med Mille. Vi väntar på att mamma ska komma hem ifrån jobbet. Hon slutar nu vid 1:30. Och så ska vi... jag vet inte, fika lite med henne och så. Innan vi åker hem, för att förmodligen kommer Nathalie ikväll. Och så ska vi kolla på skräck. Så det blir nice. Och jag har inte spelat in någon video. Jag tänkte spela in en video, men jag hann inte det. För att jag och pappa började fixa med min bil istället. För att jag ska tona mina rutor. Jag ska vara så här cool girl. Så vi ska tona mina rutor. Så vi har pillat lite. Alltså typ, jag hade dekaler där bak. Nej, vad heter det? Klistermärken typ. Så vi har tona och pilla bort det. Och så ska jag tona dem sen. Yay! Hej! Hej! Åh, jag saknar att jag kom hit. Mille! Mm. Hoppas att mamma kommer snart. Får en puss? Tack. Nom nom! Här ska fikas. Kaffe. Saft ska vara där. Och älsklingar där. Hej. Hej. Nu ser jag faktiskt på väg hem ifrån min mamma och pappa. Mamma kom hem precis nu innan, om en stund innan vi åkte från mamma och pappa. Så vi har fikat lite med henne och suttit och pratat lite och så. Så nu tänkte vi bara åka hem och typ duscha och ja, lite så. Nathalie kommer förmodligen hem till oss sen för att vi ska kolla på skräckfilm, har vi bestämt. Så nu ska jag bara helt enkelt hem och typ duscha. Alltså det blir så jädra kallt nu på... Alltså typ den senaste timmen, alltså jag har typ suttit och verkligen fryst. För att jag har min klänning på mig och den är ju lite... Alltså den går ju upp lite i... där fram om man säger. Så det blir skitkallt, jag var tvungen att sätta på min tröja. För att... alltså jag är på att frysa ihjäl. Så jag kände också lite att... alltså jag vill hem för att jag frös så mycket. Och mamma skulle ändå åka hämta min systers barn för att hon ska ha barnvakt. Så... ja... mer än så blev det inte.